Ja, vi hade ju kommit så långt som att vi hade pratat om mellankodsgenerator. Först hade vi Scanner, sen hade vi Parson, sen hade vi semantisk analys. Och sen kommer mellankodsgenerering för att kunna jobba vidare sen med koden. Och steget efter mellankodsgeneratorn och det man kanske egentligen har mellankoden till, det är optimering. Och nu säger jag maskinoberoende optimering. För det här, om man till exempel byter ut 2 plus 2 mot 4, det är ju någonting som kommer att gå fortare och bli mindre kod på vilken maskin som helst egentligen. Så att det här har inte att göra med registertilldelning och instruktionsval och sånt, utan det här är optimeringar som funkar på alla maskiner. Och förstås, när vi säger optimering, då menar vi inte någonting att den ska göra programmet optimalt i någon sorts matematisk betydelse, bästa möjliga. Utan den ska göra programmet snabbare i första hand. Och normalt betyder det också att det blir mindre. Byter du 2 plus 2 mot 4, ja, det blir både snabbare och mindre. Det finns en del fall där man kan välja antingen snabbare eller mindre. Men det vanliga är att det blir snabbare och mindre. Och i det här fallet, vad kan man göra här? Ja, till exempel lägga resultatet av summeringen här i temp 3 och sen kopiera vidare. Så att jag skulle ju kunna göra någonting i stil med att slå ihop de här två instruktionerna till ett. Jag måste fortfarande konvertera rate till ett flyttal. Jag måste fortfarande multiplicera ihop temp 1 med konstanten 14,2. Men sen gör jag så här att pos får värdet av pos plus temp 2. Hade man haft en smart mellankodsgenerator så kunde den kanske gjort det direkt. Nu på den här lilla kodsnutten, en enda sats med en enda tilldelning, så kan vi kanske inte göra så mycket optimeringar. Det är sen när vi börjar titta på större kodavsnitt så kanske vi kan hitta sådana saker som att jo, men temp 1, vi behöver inte räkna ut det, för vi gjorde den här omvandlingen av rate till ett flyttal. Det har vi gjort en liten bit ovanför. Så vi kan återanvända samma värde. Men resultatet av den maskinoberoende optimeringen, det är alltså mellankod igen, samma typ av mellankod, men mindre och eller snabbare. Okej. Vad gör vi då med mellankoden? Jo, nu kommer kodgenerator som faktiskt genererar målkod. Kodgenerator. Och nu genererar vi målkoden och som vi har sagt förut, det kan vara maskininstruktioner. Det kan vara ett helt normalt programmeringsspråk som C. Men kanske vanligast är att man genererar assemblerinstruktioner om vi har en traditionell kompilator. Som man sen kan köra genom assemblatorn som gör maskininstruktioner. Så kanske blir det någonting i stil med ladda till register 1 från den plats i minnet där variabeln temp eller variabeln rate ligger. Och sen har vi någon nu hittar jag på en maskininstruktion som heter konvertera till float. Jag tror inte någon processor har just den instruktionen som heter så, men vi gör om R-et där. Och sen kanske vi måste ladda in till R2 det här värdet 14,2 och sen kan vi göra multiplikation av R1 med det som finns i R2 och så hamnar i register 1 och så vidare.
Och då har vi målkoden. Sen finns det ett steg till då. Visserligen kommer kodgeneratorn att göra en massa smarta saker som att välja vilka register den ska använda och välja instruktioner. Vilket kan vara nog så svårt om man har många att välja på. Men vi har ett steg till som heter maskinberoende optimering. Maskinberoende optimering. Då tar man den där koden. Det kan vara ett ganska enkelt steg som ser att ja, om jag nu först kopierar något till ett register och sen flyttar och sen kopierar jag samma sak till samma register en gång till. Kod som kan ha genererats då av generatorn här. Och så byter man ut den. Så det kan vara ganska enkla optimeringar som en maskin. Beroende optimering. Vi kommer att titta på det. Vi kommer ju under kursen att gå igenom alla de här faserna och titta på vad de gör för något. Men ut då så får man någon form av målkod igen då, fast lite optimerad, lite förbättrad. Okej. Nu har vi då sett alla de olika faserna här. Så att en fas är inte bara en modul vilken som helst, som till exempel symboltabellen. Den kan man ju se som en modul. Utan en fas är någonting som jobbar igenom programmet. Hela programmet kommer så att säga som indata till fasen. Sen processar programmet fasen på något vis, hela programmet, och matar ut hela programmet vidare till nästa fas. Så att en fas är något som jobbar sig igenom någon form av representation av programmet som vi ska kompilera. Vi har en modul till som man skulle kunna nämna, och det är felhantering. Om det nu verkligen är en modul eller om det bara är någonting som vi har med överallt i programmet. Jag ritar det som en modul här. Vi kan väl, om inte annat så vill jag ha någon funktion som vi kan anropa för att skriva ut felmeddelanden. Och felhanteringen kan vara mer eller mindre komplicerad. Det lättaste är ju kanske att ja, i parsen som jämför med grammatiken, om vi hittar en inmatning som inte stämmer med grammatiken, så skriver den bara ut ett felmeddelande och avslutar. I den semantiska analysen, till exempel i det här programmet, i den här lilla programsnutten där Z inte finns. Syntaktiskt så är det här förmodligen rätt. Men sen när vi ska börja analysera vad det betyder, vad är det för typ av plus vi ska göra, så ser vi att Z, men den finns ju inte. Vi har ingen sån variant. Så i den semantiska analysen så kan vi upptäcka det här felet. Och då kan vi göra samma sak där, bara skriva ut ett felmeddelande och avsluta programmet. Det är, nu för tiden tycker jag det är helt okej att göra så i en kompilator. För när ni sitter och jobbar och programmerar, och så får ni förstås en massa felmeddelanden när ni kompilerar. Vad gör ni för någonting då? Går ni igenom alla felmeddelandena som ni fick? Eller fixar ni det första felet och sen kompilerar om? Fixar första. Ja. För nästa fel och de följande 400 felen är ju mycket ofta följdfel av det första felet. Så förr i världen när man skrev sitt program på hålkort och sen skickade det till datacentralen och sen kom det tillbaka på eftermiddagen när det var kompilerat. Då ville man kanske ha en kompilator som jobbade vidare. När den hittade första felet så försökte den räkna ut vad man hade menat där och liksom skippa lite kod tills den kommer till någonting som den känner igen och sen den kan fortsätta att jobba och göra fler, hitta fler fel i programmet. Det var viktigt då, nu är det inte så viktigt. Och det här med att man får ut massor med felmeddelanden när man kompilerar sitt program, det är inte så viktigt längre, tycker inte jag i alla fall. De här sju faserna som vi har tittat på nu, lexikalisk analys och så vidare, det är ju de då som har visat sig vara bra. Gör att det blir lätt att jobba.
Och det där ser man ju folk som inte har gått en kompilatorkurs och försöker göra något program som analyserar text, läsa in i ett fil eller någonting. De får ofta sådana här saker som att ja, user är lika med Olle, funkar. Men om jag skriver user och så glömmer jag mellanslagen så funkar det inte. Om jag skriver user är lika med Olle och sen har ett par mellanslag på slutet. Ja, då funkar det inte heller, för då kommer den liksom att tolka Olle som att det är ordnamnet Olle med två mellanslag. Om man nu följer det här, scanner, parser och så vidare, ja, i så fall så får man ju aldrig den typen av problem. Då gör man en uppdelning. Ja, det och det och det. Nu har vi delat upp i tokens. Och sen går vi vidare och jobbar vidare. Och då skulle man här nere bara ha fått fortfarande Olle. Utan de där mellanslagen. Så ett typiskt fel då som man ser på folk som inte har läst kompilatorkursen, det är just det här att sådana små detaljer som extra mellanslag kan göra programmet funkar helt annorlunda eller inte funkar alls. Men gör man då, följer man hur man ska göra, och då kör vi scanner först, delar upp i ord och sen nästa steg. Okej? Okay. Låt oss då gå tillbaka till början, den första fasen, och titta lite mer på det. Vi kommer ju ha en hel föreläsning sen om varje fas minst. Men vi börjar med att titta lite grann på scanner. Scannen då, som vi sa, när den översätter POS till identifierar nummer 19 och så vidare. Så vi såg ju att token betyder den minsta betydelsebärande enheten. Sen har vi också något vi kallar lexikalisk värde. För när jag hittar POS, eller när jag hittar ett tal, och vilket tal, jo, talet 72 till exempel. Då, tal är ju vilken typ av token då. Eller ID. Men sen, parsen, alltså den syntaktiska analysen, den kanske nöjer sig med att, jo, den identifierar det där tal. För grammatiken pratar om identifiera och tal. Grammatiken säger inget om vilka tal det är. Men sen då, när kompilatorn ska jobba vidare, då måste den ju veta vilket tal det är. Och det här är då det som kallas lexikaliskt värde. Samma sak där. Så man kan se det som att scannen, för varje token så ger den oss två saker. Den ger oss ett par. Tokentypen och det lexikaliska värdet. Och det här tokentypen, det kan ju också vara ett tal. En kod, till exempel att identifierare representeras med talet 7, tal med talet 8, eller något sånt. Jag skriver dit tokentyp också. Sen har vi ett ord till, nämligen lexem. Och det är inte exem på vänstra benet, utan det där är de tecken som verkligen användes för att representera det värdet. Till exempel för POS då. Ja, då är det POS. Det är lexemet. För lika med, ja, där är ju lexemet alltid lika med. Och för 72 så är det 7 och 2. Så det är de tecken som faktiskt användes
för att ange den token. Och vi har då dels token som alltid ser likadana ut, den där. Även sådana saker som nyckelorden, if till exempel i ett program. Och if, nyckelordet if ser alltid likadant ut. Däremot identifierare och tal kan se ut på lite olika sätt. En textsträng kan se lite olika ut också. Sen när jag sa att man gör om källprogrammet som är en sekvens av tecken till en sekvens av tokens, då ska man inte nödvändigtvis tolka det som att vi bygger upp en lista i programmet av sådana här token-typ och lexikaliskt värde på. Och man behöver inte heller tänka sig att det är någon form av pipelining som i Unix, att man skickar vidare till en annan process eller en annan tråd eller sånt. Utan det kan vara så enkelt som att vi har en funktion som heter scan. Som parsen kan anropa varje gång den vill titta på en ny token. Och så får den då tillbaka vilken token-typ det var. Så att scan returnerar 7 om det var en identifierare till exempel. Och sen kan vi ha en annan variabel någonstans där vi tittar efter det lexikaliska värdet. Så tänk inte nödvändigtvis att man bygger listor eller att det är processer som skickar data till varandra. Utan det är någon form av modularisering. Så att programmet, varje fas på ett logiskt sätt i alla fall, går igenom hela kärnprogrammets representation på något sätt. Men det kan vara gjort på en massa olika sätt. Så scanner kanske bara en funktion som anropas. Okej. Efter scannen så kommer du ihåg, så kommer parsen. Och parsen jobbar med språkets grammatik. Ni har kanske studerat svensk grammatik att en mening är uppbyggd av subjekt och predikat. Vi kan ha en massa saker som heter objekt och predikatsfyllnad och grejer. Och på liknande sätt kan man då tala om hur saker ser ut i ett datorspråk. Till exempel kan jag säga så här att ett uttryck. Ja, vad kan det vara? Ja, det kan till exempel vara att vi tar ett uttryck plus ett annat uttryck. Och för att skilja dem åt så kan man ju kalla det där för uttryck 1 och uttryck 2 då, bara så att vi inte tror att det ska vara samma, stå samma sak överallt. Och det här ska vi tolka då som att var som helst i programmet där det kan stå ett uttryck. Till exempel om man har en if-sats som i C ser ut så här. If vänster parentes, sen kommer ett uttryck, sen kommer en slutparentes och sen kommer en sats. Och sen finns det ju en else-grej som är optional. Där så kan man stoppa in uttryck här. Och då är det förstås inte bara plus som man kan ha ett uttryck. Man kanske kan ha minus också. Minus. Uttryck 2. Och man måste ju börja någonstans. Så vad är det enklaste uttrycket? Ja, det kanske är ett tal. Om vi förenklar lite och tänker oss, vi har bara heltal. Ett uttryck kan också vara en identifierare. Alltså ett namn på en variabel. Då har vi en enkel grammatik här. Och vi kallar den för kontextfri grammatik. Och kontextfri, det betyder ju omgivningen spelar ingen roll. Så att om jag ska någonstans i programmet ska jag skriva ett uttryck, ja, då spelar det ingen roll om det är där uttrycket ska stå. Eller för den delen om det är där. Den andra termen är en addition här. Utan uttryck har alltid samma grammatik. Det är svårare att göra i naturliga språk, för där så
är grammatiken så flytande och konstig så att den påverkas av vad man säger runt omkring. Till exempel, vad det drar, är det fönstret eller dörren som är öppen? Fönstret. Och liksom, fönstret, är det en mening det? Ja. Just där så funkar det ju. Så det här är kontextfri grammatik. Och det här kallas ibland BNF-notation för Bacchus Naur-form. Och det säger helt enkelt att ja, ett uttryck, det kan vara ett uttryck plus ett uttryck kan också vara ett uttryck minus ett uttryck. Ett uttryck kan vara ett tal, ett uttryck kan vara en fiber. Eller om man tycker att man vill skriva det lite mer kompakt, då kan man säga att ett uttryck, ja, det är antingen det här uttryck 1 plus uttryck 2, eller så är det uttryck 1 minus, nu skriver jag väldigt kladdigt här, men det står uttryck överallt, det går att läsa vad jag har skrivit. Eller tal, eller identifierar. Och en sån här regel kallas för en produktion. Så att oavsett om jag skriver grammatiken så här eller så där, så är det fyra stycken produktioner. Där, om man säger regler så skulle man kunna tolka det här som att det här är en regel. Men det är ju samma grammatik som man skriver på två sätt. Så sen när vi jobbar med Porsche och hur den analyserar, då kan man ju till exempel hitta sådana saker som att om tokensekvensen vi får in är 2 plus x minus 3. Ja, det där är källspår. Tokensekvensen blir num och sen plus. Och sen har vi identifieraren. X minus operatorn och sen ett tal. Och det där ska vi då matcha mot grammatiken. Och som vi kommer att se sen när vi jobbar vidare med forskning, så det här går egentligen att göra på två sätt. Vi kan börja med plus och tolka det som att ett plus ska göras först och sen gör vi minus. Eller så börjar vi med minus och gör additionen sen. Och om vi ska gå händelserna lite i förväg, vilket är rätt. Är det här, ska det tolkas sådär? Eller ska det tolkas sådär? Ja, för vi nämnde ju det. Vänstra associativitet. De vanliga operatorerna, vanliga matematiska operationerna, de är ju vänstra associativa. Så om vi gör det, ja, då får vi börja från början med att tolka num här. Jag menar tal. Jag kallar det tal på svenska. Jag får tolka det där som ett uttryck. Jag får tolka identifiera som ett uttryck. Och jag får tolka det här talet som ett uttryck. Så nu använder jag reglerna baklänges. Istället för att säga att ett uttryck kan vara en identifierare. Så började jag med identifiera och sa att jo, men jag tolkar det som ett uttryck. Det är egentligen bara samma grammatik fast åt andra hållet. Och nu när jag har uttryck plus uttryck, ja, då kan jag använda den här första regeln, den första produktionen. Och säga att de här två tillsammans blir ett uttryck. Och då har jag ett uttryck minus ett uttryck. Och då kan jag använda produktion nummer två och säga att det där blev ett uttryck. Okej. När man har en sån där bild med saker som består av andra saker, då kan man rita det som ett träd också. Jag kan säga att mitt hela uttrycket, alltihopa, ja, det består ju av det uttrycket minus det uttrycket.
Då kan jag rita det som ett träd så här. Så. Och sen kan jag gå in och titta på det här uttrycket här. Och rita det som ett träd också. För då är det ju ett uttryck plus ett uttryck. Och sen kan jag gå in på det här uttrycket här, som var ett tal. Det där uttrycket där, som var en identifierare. Och det här uttrycket här, som var ett tal. Så att det här trädet och den här bilden med saker inuti saker, det är egentligen samma sak. Det beskriver samma sak. Och det här kallar vi då ett parsträd, eller ibland för konkret syntaxträd. Vi kommer sen att se att det finns något som heter abstrakt syntaxträd också, då tar vi bort lite saker som inte behövs. Men det här är då utmatningen, kan vi se det, från parsen. När den har hittat hur den här programkodssnutten egentligen är uppbyggd, eller hur vi tolkar den. Och om jag inte minns fel så ska vi titta mer på grammatiker och sånt nästa gång. En term, eller två termer, som man ibland hör om, det är front-end och back-end. I kompilatorsammanhanget så betyder det ungefär samma sak som syntesdel och, nej fel, jag menar tvärtom förstås, analysdel. Och syntesdel. Tanken är att man delar upp sin kompilator i två delar. En del som jobbar med källspråket och analyserar det. Och sen en del som jobbar med att generera koden för målspråket. Och i idealfallet så skulle det betyda att ja, om jag har gjort en C-kompilator för min ARM-processor. Så om jag vill ha en C-sharp-kompilator för samma ARM-processor. Så kan jag ta min C-kompilator, behålla backenden som genererar kod och sen bara byta ut fronten. Nu kanske det inte är riktigt så lätt, men något åt det hållet. Vi har nämnt fas, vad det är för något, och vi har ett ord till som heter pass. Och en fas var ju någonting som logiskt sett går igenom hela källprogrammet i någon representation. Ett pass är någonting som på riktigt går igenom källprogrammet eller dess representation. Till exempel, om vi nu gjorde som så att scannen är en funktion som anropas, som läser så många tecken som behövs från källprogrammet för att skapa en ny token och sen returnerar till parsen vad det var för token. Då blir det ju så att scannen och parsen tillsammans läser dem igenom programmet en enda gång. Logiskt sett så är det två faser. Men processmässigt, eller man ska säga, så går den ju bara igenom programmet en gång. Så ett pass är då kombinationen i det fallet av scannen och parsen. Medan de är två olika faser.
Vi ska titta lite på verktyg för kompilatorkonstruktion. Och en anledning till att man numera kan göra kompilatorer ganska snabbt och jämförelsevis med på 50-talet. Ja, förutom det här med att man vet hur man ska dela upp den i lämpliga moduler. Det är att det finns verktyg. Det finns scannergeneratorer. Och det finns Porsche-generatorer. Alltså verktyg som skriver scannern och Porschen åt oss, så vi inte behöver göra det själva. I fallet med Porsche-generator så funkar det typ så att man matar in grammatiken för språket. De här reglerna som jag skrev upp alldeles nyss, produktionerna. Och ut kommer ett program, eller en programdel i alla fall. Låt oss säga till exempel Porsche.0, för som är Porsche. Sen bygger man ihop den med resten av sitt program. Samma sak med scannergeneratorn. Den genererar, låt oss kalla den scanner.0, en fil med ett program, en funktion, eller en samling funktioner som är scannen. Och hur matar man in där? Ja, någon form av specifikation för hur de olika token-typerna ser ut. Till exempel att ett tal, där det är en eller flera siffror, 0-9. Och om ni har jobbat med reguljära uttryck så kan det vara ett sätt att mata in specifikationerna för hur token sådana får se ut. Exempel på sådana verktyg, de som vi kommer att jobba med i den här kursen, det är att det finns ett verktyg som heter Lex, eller det fanns i alla fall förut. Numera så finns det en annan variant som heter Flex, som inte har att göra med, det är väl Adobe som har hittat på någonting som skulle ersätta Flash-animation, eller något sånt där, som heter Flex. Men Flex är alltså en scannergenerator, så det är en annan sak. När det gäller Porsche-generator, så den klassiska heter Jack, står för Yet Another Compiler Compiler. Det är alltså en kompilator som kompilerar kompilatorer, kan man säga. Numera så heter den Bison, eller det är en ny implementation som heter Bison. De är nästan helt kompatibla. Och vi kommer, när vi jobbar med scanners och Porsche i den här kursen, både att jobba med handkodade scanners och Porsche och använda Flex och Bison för att generera scanners och Porsche. Fler termer. Om man tittar på språk så pratar man ibland om högnivå språk och lågnivå språk. Vad är skillnaden mellan dem? Vad är det för skillnad på ett högnivå språk och ett lågnivå språk? Är det hur mycket man kan påverka hårdvaran? Ja, kan man säga. Jag skulle säga att lågnivåspråk, då jobbar språket med saker som är ganska nära vad datorn gör. Medan ett högnivåspråk är mer vad jag som människa och programmerare tänker. Så till exempel om man jämför stränghantering i Python och C. I Python så skriver man hej plus hopp så där, så är det klart. Och internt så kommer den att allokera plats för det här, och när jag inte använder den platsen längre så kommer den att kunna återanvändas av andra saker. I C måste jag göra sådana saker som, jag har sträng 1 här som innehåller hej, jag har sträng 2 som innehåller hopp, och sen måste jag i sträng 3 här där jag ska lägga summa. Nu måste jag räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tecken. Plus att jag måste komma ihåg att jag ska ha ett extra tecken på slutet för strängavslutningsbyten. Så det blir 8. Och sen måste jag göra strcpy från till S3 från S1. Och sen måste jag lägga till samma ställe S3. S2 måste jag lägga till. Ja, det där är ju samma sak fast i Python skriver jag bara hej plus hopp. Plus att om
jag hade nu allokerat plats för S3 här med Mallock, så måste jag komma ihåg att ta bort det med Free. Massa saker som datorn gör åt mig i Python. Så skillnaden är då att, i alla fall när det gäller här, så kan man kalla C för ett lågnivåspråk och Python för ett högnivåspråk. Datorn i högnivåspråket, så gör den mer saker åt mig. Ibland skiljer man också på kompilerade och interpreterade språk. Så sa man i alla fall förr. Det finns högnivåspråk och det finns lågnivåspråk. Men finns det kompilerade och interpreterade språk? Det finns ju språk som ofta är interpreterade och sällan kompilerade, och språk som oftast är kompilerade och sällan interpreterade. Till exempel C brukar man alltid ha en kompilator till. Men det finns C-interpretatorer. Och Python brukar vara interpreterad, men det finns kompilatorer som kompilerar Python-program. Så egentligen är det lite fel att säga kompilerade och interpreterade språk. Jag kryssar över det. Det finns språk som oftast är kompilerade och oftast är interpreterade, men samma språk kan normalt både kompileras och interpreteras. Om vi ska fortsätta med diverse termer för språk då, så ibland talar man om deklarativa och imperativa språk. Deklarativa och imperativa språk. Vad är det för skillnad på dem? Vad är det för något? Förslag. Jo, man kan väl säga så här, ett imperativt språk, om det nu kommer någon imperator som kejsaren, emperor som ger order. Man talar om steg för steg för datorn vad den ska göra. Ta den här variabeln, lägg ihop den med den där variabeln. Ta sen resultatet och lägg den där variabeln. Medan deklarativa språk, då talar man om för datorn vad jag vill ha för resultat, kan man säga. Vad är det jag vill att du ska göra? Ja, jag vill att du ska ta fram alla tal som uppfyller den här ekvationen, till exempel. Så steg för steg, det vill säga hur ska det räknas ut? Medan deklarativt, då säger man snarare vad, och sen får datorn själv steg för steg bestämma hur den ska ta fram det. Och till exempel alla vanliga programspråk, C, Java, Python och så vidare, är steg för steg språk. Medan deklarativa språk, ja, till exempel, ni känner ju igen SQL. Ni vet att gör jag select namn från anställda where lön är större än 3000. Ja, då lämnar vi över till SQL att själv bestämma bästa sättet att ta fram alla de anställda som jag sökt efter. Och även språk som Prolog, Erlang och så vidare är deklarativa. Vi kommer i kursen att jobba med steg för steg språk snarare än Prolog och SQL. Även om SQL har ju också en scanner, också en parser, också en semantisk analys. Och den sista termen som jag ska repetera, som vi sa förut, det här med skillnaden mellan statiskt och dynamiskt.
betyder olika saker i olika sammanhang, men just inom kompilatorteknik så är statiskt någonting som man kan göra vid kompileringstillfället. Till exempel statisk felanalys, att hitta fel i programmet bara genom att titta på programkoden. Till exempel att se att den här while-loopen har ju ett uthopp mitt i som går till en label som inte finns. Medan dynamiskt är något som man gör när programmet ska köras eller medan det håller på och körs. Dynamisk felhantering, det är ju fel som uppstår vid körning. Vid kompileringstillfället och vid körningen. Så, frågor. Låt mig kolla vad det var nästa gång så att jag inte säger fel. Ja, nästa gång. Mer om syntax och grammatik. Väldigt mycket mer om syntax och grammatik. Och sen gången efter så kommer vi titta på syntaktisk analysparsning. Och nu är det schemat är lite skrumpt. Vi har liksom ingenting för nästa vecka. Så att börja gärna titta lite på labbarna. Tittar ni, och sen när ni tittar på labbarna så kommer ni se att i början nu så är det en sån här grundlabb om Linux att fatta hur man kopierar filer och sånt i Linux. Så det där räknar jag med att nästan alla av er redan kan. Så den som heter Lab 0 är förmodligen inte så mycket att göra, men kan kolla lite på. Och sen kommer Lab 1 där man en del håller på med GCC och debuggen. Och om ni har jobbat med det mycket tidigare så går det förmodligen ganska lätt att göra den labben också. Sen i labb 2 blir det mycket svårare. Okej? Okay. Hur många labbar är det? Det är... Låt mig kolla. Om jag inte minns fel så är det 6 stycken obligatoriska labbar. Ja, det är 6 stycken obligatoriska labbar som man ska göra då för att få betyget 3 på kursen. Sen om man gör labben nummer 7 också så får man betyget 4. Under förutsättning att man gör tentan också då, klarar det barnen. Och sen var det ett eget projekt som man ska hitta på och göra för att få betyget 5. Något annat? Då träffas vi nästa vecka. Slut för idag. Tack.